Tjena, det är Albert och CV. Och vi tänkte köra lite megawalls på Hypixel server, inte Dive. Och ja, vi väntar. Okej, 30 sekunder kvar, bra. Men vi kör Egypt då, en ny map som... Ja, precis. Alltså den är, inte, den är ju ny, för de hade bara två maps. Men den här lade de till för några veckor sedan, jag vet inte. Ja, jag har inte kört det här på skit länge. Nej, inte jag heller. Det är nytt för oss. Jag har ju spelat det här och försökt rekorda, men det har gått så jävla dåligt. Jag har inte velat lägga upp det. Ja. Men nu när vi är såhär proffs, så... Just det, vi har CV, eller vad säger nej, västern också. Ja. Kan inte bara vara tråd, det blir lite tråd. Jag tror inte. Ja. Jag ska kolla lite djurinställning här. Okej, vi startar. Okej, bra. 3, 2, 1. Nu. Okej, vi valde grönt. Eller grön förresten. Nej, jag valde... Jag tror jag vart... Vad vart jag för klass? Zombie, tror jag. Jag är skelly. Jag är zombie. Jag har ingen aning vad jag valde. Jag är skelly. Ner i minen. Det är bara mina. Skelett. Ja, vi ska välja mina direkt. Jag tycker det är för mycket, Jörn. Förlåt. vart är minen förresten? Ett kort i massa typ unders grej här nu. Vart är minen? Här tror jag hittar minen. Där. Boring. Det är som är inuti en vägg typ. Jag tror men det här ni, är. Ni som redan vet hur det funkar, ni kan hoppa över de första 10 minuterna för det är liksom... Ja, alltså då, vill... då är det då man förbereder sig, om man tycker det är tråkigt. Ja. Vad som ni vet. Är det alltså... Gör... Alltså min rekommendation är att kolla på allt för att vi vet inte när, alltså hur lång tid det tar. Nej men... Det står ju en countdown där. Det är sant. Det är sant. Jag har ju ingen aning hur vi ska spela, men så bara står det på hela skärmen. Ja, 3, 2, och så bara, där börjar vi. Men det är det. Så står det i chatten, 9 minuter tills... Väggen har fallit. Alltså jag ser typ ingenting. Jag ska dra upp min ljusstyrka nu officiellt till Bright. Alla ser. Just det, de har gjort så att allas... Ugnar är privata. Men man kan använda sina vänners. Och vi är, om man är i ett party va? Åh, kolla, jag fick en kista. Hörrni, om man är i ett party kan man köra. I. Jag frågade om vi kunde bli vänner. Ah, just det. Då kan vi. Det är bara vänner alltså. Jaha. Spränger de om man är party. Accept. Det ser jag inte går att trycka på tab. Alltså, jag har inte addat dig i och för sig. Vad heter det? Ja, exakt. Men det är typ... Ja, de har andra. Man skriver friend add namn. Och för er som inte vet hur det funkar så är det att man ska se Wither Health här på sidan. Vi är då lag grön. Och alla Withers, de liksom ska man döda. Och sen när den är dött så... vad händer då? Jag glömde. Alltså, jag kan förklara. Alla Withers har 1009 från början. De går ner i 8 i taget. Men man kan också slå dem. Per sekund. Och man kan också slå dem så att de andra är ännu mer. Ja, andra är lagret. Då ska man ta sig in i deras bas. Mm. Och om man dör då åter man respawnas. Men om Widden är död, alltså våran Widden är död, gröna Widden, då respawnas inte vi. Så då är du ute liksom helt. Ja, exakt. Och det är 100 spelare inne och man är 25 mot 25. Så det är 25 i varje lag. Men synd är att vissa livar och typ... Rage fit där sånt. Som jag, nej jag skojar. Alltså det är lite så här obalanserat. Ja. Men det är kul. Men man borde klara. Alltså, vad ska jag säga? Är det bara jag som behöver musik? Så det går ut på att döda hela andra lagen när man dödar deras Wither. Japp. Ja. Eller man ska, liksom, det är ändå bra att döda dem. Jag tror jag har skrivit i description också hur man gör. Vi får se. Ja, vi får se. Och det finns, de har lagt till så är det hur mycket järn som helst på den här banan. Det är därför jag hittar järn överallt. Jag hittar också järn. Alltså jag nej, det är faktiskt så att jag är pro på mina, så jag vet exakt. Ja. Liksom har jag X-ray. Det är fusk. Ja, men jag tror inte det behövs på en sån här banan. Eller om man hade, jag tror inte det hade hjälpt för att... Nej, exakt. Och alla sen spanas det chests också när man minar random. Jag hatar att man inte kan ta bort sin himla pickaxe och sitt spansvärd från inventoriet. Ja, och så att det är maten. Jo, det kan det, så länge du inte är i... Kan man inte lägga det någon annanstans i inventoriet? Jo men så länge du inte är vid ett crafting table eller en kista och gör det, så är det okay. Om du bara trycker på inventory så är det... Okej, nu förstår jag. För förut var det inte så. Nej, exakt. Var inte det förut. Men jag körde det här typ förrgår, så att... Jaha, okej. Ja, jag körde på typ en månad sedan.
Jag hittar inte en kista eller vad. Ja, den där kompassen kanske kan vara bra. Åh, oh, massa extra igen, nice. Man, vänta, behöver man en flintensil för att tända eld på TNTs? Jag tror det. Tror inte jo, you name of a redstone torches, det är det de har. Ja. Eller man får ja, det. Ja, det funkar ju med båda, borde jag. Ja, men det är jag har fem redstone torches, så det är, it's easy. Ni kan inte stacka av pilar eller kitpilar med vanliga pilar ni hittar. Det är fett störande. Fast det är bara för att de heter typ zombie arrows, eller hur? Eller skeleton arrows och... Men vad har vi för plan då? Ska vi liksom... Hur anfaller vi? Där är det du, Sive. Ingen jag valde zombie, eller jag glömde bort att välja. Och att ditt öga sticker ut. Ja, jag vet. Det är, jag har inte fixat det än. Var lite fel på skinnet. Ja, nu ska vi gå in i ett hus här och ha vår lilla... Wow, nu råkar droppa allt ens iron till mig. Jag kastar ut den så att han kan få ta den. Man måste cool samarbeta, för det är fett jobbigt när folk tar sådana. Ja, men, ingen kan ta, det är sant. Nej, jag vet, men från chest kan de ta från det. Ja, men ja. Nej, kan man inte. Man kan bara använda sina vänner, om man säger så. Jag testar nyss. Jag vet inte, var är ni någonstans? Ja, just det, man måste ha ett block emellan sådana. Okej, okay, jag behöver trä. Okej, nu låter jag mina ugnar smälta. Medan ska jag gå och göra någonting helt random. Vart finns det trä? Alltså det finns trä här, men jag vet inte om jag vill hugga det. Jag hugger det, för jag är bäst. Åh nej. Nej! Jag råkar typ röra mig. Ta steg också, det är bra. Ah, okej. Okay. Jag orkar inte crafta det är så jävla jobbigt. Jag måste göra tons... Här kommer en kille som skickar baxa. Hejdå. Jag har gjort ett litet hus där jag hänger. Jag ska att man kunde såhär, vad heter det? Om någon försökte sno typ så här mer än 10 gånger, så här, klicka på en... Ja, jag har en kong. Furnace 10 gånger. Då blir man så här typ... kickad. Nej. Nu ser man verkligen att jag har... Åh, vänta, är det inte här Babtox, Uwe? Va? Åh, hej Babtox! Jag vill döda dig, ska jag. Tror jag ser ut som dig nu. Va, hur fick ni till det? Oj! Jag har 4 identiteter. Alltså jag råkar trycka på stream-knappen ibland. Hoppas inte kommer så en massa e-mails till folk som följer mig. Så här, någon typ bara, han ljög! Vad är så någon sitter 24/7 på din stream. Jag har flera identiteter. Babtox, vad är det? Jag måste se om jag är lik dig. Vadå, vad har du gjort? Nej men man kommer inte se det tätt ut som... Är inte jag ganska lik dig nu? Du har... Oj, inte du? Mer orange. Kan det här vara typ Babtox? Ja! jag kan bara se, jag kunde se... Jag kunde inte se ditt huvud förut. Vänta, gå längre ifrån. Fortsätt. Ja, just det. Det försvinner. Ditt borde försvinnas för mig också. Du har inte gjort det än. Konstigt. Alltså, någon drog på huvudet. Jag såg det förut. Ja, jag gjorde också det. Jag också gjorde det på långt håll. Vem bryr sig? Ja, jag har på mig en annan kille. Nu ska jag ta på mig... Hur kunde du få andras huvud? Ja, det låg några på marken och då tog jag dem. Vadå? Kan man ta... Jag ser att jag gråter. Är det några spelares huvuden? Ja, det låg några utlagda på plats. 2,5 minuter nu. Ja, 2,5? Redan? Va? Har redan gått så snabbt? Jag har ingen crafting match, gjorde jag visst. Tips, gör pick och yxa. Igen. Men vi ska väl inte gå typ så här självmord och själva och springa in och... Nej, jag tror inte det. Men vi kan försöka göra lite damage, vi är ju 3 stycken. Ja. Ska vi defenda också ganska mycket eller ska vi göra... Jag vet inte. Det kan de som inte... defender brukar ofta vinna, men... Eller de som går skitoffensivt, men... Jo, men om man defender blir det inte så kul video. Nej, precis. Man kan inte stå där. Men alltså, vi kan ju typ försvara genom att skjuta på dem och bla bla bla. Typ okay. Alltså slåss utanför vårt Babtox, ställe. Babtox, kan du öppna den här kistan? vänta, har ni accepta mina? Har du accepta min friend request? Ja, det har jag. Okej, bra. Men just man kan typ friends. Vadå, tror du jag hatar dig, eller? Friends. Nej! Friend list är det. Här. Okej. Friendly. En minut och... Okej, jag har... Du är inte min vän, så jag har... Du kan inte öppna min chest. Du har någon som var fett skydd som heter... Om ni undrar varför jag har någon som heter Stormpaw. Men jag vet inte vem det är. Det är... det var bara någon som addade mig och sen så han var fett skydd, så... Men Babtox, du måste skicka en friend request till mig eftersom att... Men jag är en vän med dig. Han accepterade ditt friend request. Ja, men det står inte att jag är vän med dig. Men, alltså, man måste skicka en till varandra. Jag måste skicka en till dig och du måste skicka en till mig. Fast för mig är du den. Men skriv bara friend list. Ja, ska jag också. Ja, men jag vet, men det står inte ditt namn. Nej, konstigt.
Det kanske bara någon bugg just nu. Nej, men jag har skickat till. Vaptox is in a mega wall scheme. Ja, jag har Vaptox på min förlust. Ja, jag har CV. Då är det men det testar jag skicka till. Men det bara, nej, men det hjälper inte. Västern, för då är vi är igen vänner. Västern, lägg! Okej, men kan du öppna min kista? Din kist? Den här? Nej. Det måste skicka fram. Men vi kanske kan fixa det sen. Vänta, pickaxe och axe, eller vad sa ni? Jag brukar alltid fixa extra, för då kan man fixa wood och sånt till andra spelare. Wood ska man alltid bygga, vad heter det, mur av. Eftersom att man gör typ aldrig. Det är sant, det är sant. Yxa. Bara att tippa som tänker. Så, jag springer inga fram till pilar. Fronten. Någon som har pilar? Ja, jag har 25 pilar. Ja, jag också. Ja, men du är ju för sig skeleton. Ja, jag kan inte droppa dem. Ja, men... För annars kan vi ha flera gubbar och välja flera klasser och så blir det lite fusk. Just det, jag hade redan mat. Varför hade jag fram maten där? Okej, nu har jag mitt högkvarter här. Men då kan där jag ligger mina trophy head. Nej, just det, den kan inte ligga bort. Den där kan ligga bort. Just det är fett nice att... Okej, okay. Det kan ha gått ner. Release the kraken. Okay. Oh, det fanns träd här. Det fanns en sån här... Vad heter det? Ocean. Nej, inte ocean. Vad heter det? Nej, vad säger jag? Oas. In i templet eller? Ska vi in i templet och tala diamonds? Jag är redan inne. Västra, jag kommer. Vilket tempel? Det är i mitten. Åh, oh, jävlar, många. Är det tempel? Det är en kille som är Robrine. Shit. Robrine. Är det templet där med typ lapis lazuli detaljer? Jag kommer dö! Oh, okej, okay, jag kommer också dö. Hjälp! Vad händer? Jag går för... Benslagen? Nej, okej. Men ni ska, jag går för gula, jag är inne i deras skål. Alltså han kör defensivt. Men vart är CV, vart är du? Ja, det var någon. Jag står ju från muren. Jag kommer förmodligen dö nu, men just okay. Det. Ja, vad jobbig grön färg var. Jag som är såhär färgblind. Är du? Nej, egentligen inte. Men... We like to say so. Först råda! Jag har inte spelat PvP på taget. Ja, där är du CV. Ja, där är du. Var är västern då? Jag vet inte. Jag är någonstans. Där. Ta hjälp honom. Vi tar dem. Lag. Oh! Lag ett mycket med mig. Gör det. Ja. Okej, hörni, jag skadade de gula sweeters. Oh, shit, jag har för lite ping hit. Seriöst. Oh shit, det är jättemånga röda där. Det känns som att jag skulle dö, men det kommer. Men just det, de röda är flera olika lag. Det är inte samma. Är det? Va? Alltså, om vi skulle möta de gula, de skulle inte vara gula. De har röd text eftersom att alla röda är fin. Kom till pappa, vi är inne i deras bas nu. Nej, någon har tagit... Ja, någon. Någon har tagit min, vet du, mitt järn. Fickan. Yes, han hade diamondsvärd. What? Någon har tagit mitt järn. Kunde man ta i hans chest? Och just efter väggen har fallit kan man ta. Så att, fan. Några grejer. Ah, jag måste... Det är så jävligt av vissa människor, eller hur? Ja. Jag tror jag fick en snubbes... Ja, hörni, de gula salt, jag fick ner deras helt ganska mycket, så att... Ja, lite alltså. Lite. Och vi gröna, vi leder. Oh yeah! Var vår bas är, där är vår bas. Nu ska vi se, var ska jag? Ja, jag fick diamond svar! Vänta, hur fungerar den här mappen? Är det röda som är framför oss, eller hur? Nej, alltså, de röda är överallt, för de röda är vilken färg som helst. What? Oh jävla, vad fan är jävla hacker? Alltså, röda är fin. Shit, hur fan gjorde den där? Jaha, så man kan inte se om de är gula, eller va? Nej, det kan man inte göra. Va? Det är sämst. Vad är det för konstig map det här då? Nej, alltså alla maps är så. Det är bara, vad heter det, walls som typ... Men så var det inte förut. För mycket mer. Vadå, så jag kan inte se om en gul spelare är gul? Nej. Varför? Alla är fiender. För att de har gjort det dåligt. Det bara är så. Vantox, jag kan man se, hur vet man vart widdern är då? Den är ju där uppe. Det man kan se på andra flaggor också. Ja, men det ser ju borgen på. Den är ju en viss färg. Men västern, det kommer inte folk kunna komma ut. Jag vet, men jag tyckte det var jätteweird. Om man försöker hugga ner muren, då behöver man hugga. Ja, just det, då faller den igen. Ja, exakt. Men vi springer. Jag har bara ett iron svärd. De här grabbarna hoppar ut. Ja, jag har diamond svärd. Ja, kul. Alltså, jag bara springer runt. Har du möjligtvis någon armor? Åh, snyggt, haha. Alltså... Jag fattar inte. Jag dödade en snubbe här, kom hit. Jaha, nu fattar jag. Okej, den här grejen med typ... Nej, jag har ingen mer. Den här grejen med clay i mitten. Kan du dra vid? Det är alltså typ ett... Någon sak emellan. Ja, det, alltså det är mitten grejen. Ja, kan du gå ner och få... Nu förstår jag. Yes. Ha, det dit man måste gå sen när... Ser vi, nu drar vi. Vi dödade någon, bara för att... Vi tar dem här, kom igen. Vi tar han med noben där, vi ska få armor till det. Det är kul att döda. Nej, ska jag...
där har vi som alla kommer aggra mig för att jag har saker. Du var inte full health. Jag springer runt helt själv. Just det, jag har pilbåge. Du fick inte gå in i mig. Du kan inte... akta, akta, gå inte hit. Dummer. Okej, jag går till de blåa nu. Oh shit, vad... Du borde gå... Västern kommer upp hit. Men vi kanske borde samarbeta istället. Ja, det är mycket smartare. Ja, men jag bygger en väg över is. Ja, men vad är det? Ja, där, okej. Okay. Ja. Ah! Okej, okay, återvänd till... Ja, nu. Och jävlar, de är ju hårt. Jag dödade den. Ja, vi leder faktiskt, kolla. Vi leder. Ja, jag vet. Det är asbra. Men ej, drå dit! Your wither is under attack. Hjälp mig. Ah, jag hoppade. Jag springer hem. Shit, det kommer jättemånga. Jättemånga röda. Ah! Jag ska komma ihåg om det... Jävlar vad många vi är vid vår... Okej, det är lugnt. De försvarar. Okej, nu leder inte vi längre. Vi måste gå på någon. Ja, vi måste gå in på gula, tror jag. Oh yes, någon droppar massa grejer som jag kan ta på mig. Oh yes. Kom igen, chestplate! Vad har jag för skill? Just det, jag kan skjuta över explosionspilen typ. Ja, oh, exakt, det kan jag också. Hur använder jag det? Kom igen, ge mig en iron chestplate. Jag har alltid varit en duktig pojke. Wow, vad händer? Hur kan han skriva mig? Ha, coolt! Hur tar man sig ut härifrån? Hjälp! Okej, okay, här. Vet du mycket? Jag har aldrig klickat så mycket för. Ah, jag kommer dö! Shit! Ja. De är hur många som helst! Oh, shit. Jag är ute för vår borg, ingen hjälp! Ah, där dog jag. Ja, ah, Västern är alltid uppe vid ditt fel. Va? jag behöver verkligen... Hoppas ingen har varit i huset nu och baxat det som är mitt. Det är nog säkert va? Jag la ner... Nej, hur tar man sig... 50 järn. Hur tar man sig upp? Ah! Är jag ens i rätt byggnad? Ja, där hade någon baxat. Det är så jävla osportsligt, kan de inte vara lite sköna? Måste vara så oschyssta. Alltså, jag tror jag är i fel byggnad. Jep. Jag springer inte i fel byggnad, bara, vart ska man? Okej, nu ska jag försöka. Jag är inte i fel byggnad, man ska bara upp på den istället för... No, jag har gjort massa crafting tables, jag har ingen aning om varför. Men, ska vi gå ut och döda folk, ta deras armor och sen så drar vi in... Nej, vänta, är efter mig? Kom, jag har en jättebra väg man kan ta för att gå in rakt i deras wither. Okej, det där känns troll. Ja, nu kan jag bara gå och köra självmordsattentatgrej. Okej, upp här. De har gjort steg här, vilket är ganska bra. Ja, nu råkar streama igen. Men... Oh, perfekt. Här har vi andra massa. Men varför trycker du på F4 eller vad det nu är? F6, bara för att det är bredvid F5. Jaha. Så råkar man trycka på F6. Ser vi ner här? Hit, kom. Så nu i de... Det ska sänka. Blåa. Är vi deras bas? Haha. Noobs. Red incoming. 100 meters. Vart kommer ner här. Nu. Bra. Nu. Varför lägger du crafting? Oh my god. Du är ju pappa. Okej, här spanar de, så nu måste jag ruscha. Snicka förbi här. Ja, men vart är ni? Vi är på hemligt uppdrag. Okej, nu går man bara först. Varför kör ni inte till mig också? För att vi visste inte vad det var. Okej, vi är på väg upp. Okej, bra, du drar på distributionen. Jag faller! Ah! Okej, ni är på blåa, eller? Jag har! Bra, blå är ju asmycket nere. Jag fick asmycket på den. Ja, bra. Dog du? Vi fortsätter göra samma grej. Men vi bara springer och anfaller. Men jag kan komma och hjälpa er. Ja, exakt. Då kan du ta på dig alla om du har armor på dig. Ja. Här. Jag kan döda... Ser vi tar samma väg. Jag skyddar den. Jag kan döda dem som får skydda Wither medan ni gör damage. Men det är bättre om vi har full armor så vi kan ta oss in. Ja, men . Nej, men vi tog... Kolla, en röd. Fan, vad schysst krabb. Vi försöker döda honom. Åh, bra. Vi fick armor. Jag kan ta dem. Ja, det var asschysst, det var en kille som hade lagt en massa armor i en kista. Här. Okej, chestplate. Oj, nej, jag har kastat mig. Men vi borde gå på gula, för de har mest. Här. Så. Men de kanske har bättre defense, men det är väl bättre att man dödar de som nästan är döda, typ röda. Ja, i och för sig. Nej, men vi tar ner de blåa nu så att de... Okej, blåa. Kommer ni? Ja, jag har redan gått förbi. Var det här han skulle gå? Upp för stegen. Ja, vi har två teammates med oss här. Jaha, så ska någon ha förstört här så man inte kan ta sig upp. Ah! Vänta. Så, har du en pick? Mm, annars har jag en axe också. Så bygg du upp. Ah, ja. Så hit. Sen hit, ner här. Vänster och rakt fram här. Så jag vill ta samma väg här. Crafting benches. Den där grabben måste dö, jag ska ta dem. Vem har så mycket work, eller crafting benches? Nej, det var jag. Ja. Kom tillbaka. Han vill leka. Babtox är efter mig. Ja, ta saker! Jag bara kolla och se hur vi gjorde.
Jag håller på att ta folks saker och ta hem dem till basen, för att det är bra att ha liksom. Okej, men då är jag och... Ska ni gå på uppdrag då, så går jag och... Ja, vi är såhär lönnmördare. Vi ska gå på uppdrag. Alltså, jag syns. Okej, har du... Åh, nej! Man kan inte bygga det, men jag går för ruschen. Ja, vänta då, men nu kommer jag inte as mycket damage när jag hoppar ner. Vänta, får jag bara... Vänta. Du, vi måste gömma oss, då ser du, då såg mig. Åh, nej. Okej, jag ska bara heala upp, så att... Ha, där var den röd, jag är ute för röda span. Han märkte inte ens mig. Okej, heala upp dig. Jag håller på. Full. Vänta, varför skriver de så här blue 40... va? 20, va? Fattar ingenting. Eller, alltså jag fattar ju vad de säger, men... Nej, skida. Nej! Ingen. Okej, beredd. Vänta, nej, jag behöver rena. Nej, jag tror den dog. Okej, det är en kille där uppe, ovanför. Akta, han är ovanför oss. Haha! Oh, en kille bakom oss. Shit! Han har ingen armor, men han är asfarlig. Upp. Nu går vi för ruschen innan vi dör, okej? Okay? Röft mig. Men jag vill inte dö. Oj, gud. Kom igen. Vi tar det här. Oh, bra, slå. Vem är det som träffar mig? Jag har bara box. Där! Ej, hörni, de anfaller på kanten. Shit. Åh, de laggar fast typ. Eller laggar in mig. De håller på att trolla mig. Travel in this direction is blocked. Så de typ buggar mig. Ja, men du, de är en HP nu. Vad nära. Men de tar ju bort. Om du tittar på alla withers, HP'n går ju ner. Ja, jag kan springa dit och slutföra jobbet. Kan man ta med dem med en pil? Vi går utan armen nu, så tar vi dem med pil. Åh, jag kan duplicata mitt svärd. What? Va? What? Eller fast sen försvann det. Oh, did you manage to do that? Du healade. Du borde inte använda den där skillen faktiskt. Man kan heala om man har... Jag råkade. Ja, men kom. Vänta. Jag kör min bowski, så att du kommer den skada jättemycket på deras blå wither. Sen är det bara att gå och fira och döda dem. Fast gör inte det på den blåa, utan slår dem bara ett slag så den dödar. Eller skjuter en pil. Så that's kind of... Gör det, skjut en pil. Ja, bra, någon har byggt stegen. Jag går bara och ruschar nu. Okej, vänta, jag gick fel. Vänta, hur var det man gick? Alltså, den här vägen är fett skön. Shit. Är du där? Jag är snart där nu. Så vänta, men jag kommer dit snart. Och det är en annan grön där som kommer. Han kommer från Woodland och döder den. Okej, bra. Nej, vad fan! Helvete. Okej, bra, nu dör det. Jag dör, yes, jag fick den! Bra. Det var du som gick där. Haha! Okej, yes! It's time to kill! Okej, nu kommer en av deras åka ut. Ledsen, tack för grejerna förresten. Så. Det var väldigt gjort. Jag står och... Jag har satt min armor nu som jag la i den här kistan. Men jag går på... Okej, nu ska vi bara döda alla blåa, men nu vet man inte vilka som är blåa. Men det är... Du kör bara runt i deras bas. Shit. Varför går jag fel varje himla gång? Så där, nu ska vi kofta lite med armor. Okej, vart var det man gick? Shit, alla deras blå är på mig. Ja, jag kommer nu, försöker hjälpa dig. Ja, men jag du. Har de något här? Hallå, de gula, vi måste få dem gula, de. Ja, men, alltså de leder ju brutalt. Travel in this direction is blocked, varför? Det är vi mot de gula leder över oss, så vi måste gå dit. Jag drar dit nu. Den röda, ska jag gå och döda den? Jag går och tar... Eller nej, jag vill gå mot de gula i fred. Vi tar dem som är på våran sidorna, sen går vi bara rakt fram och ruschar. Alltså den röda är snart död ändå. Jag är på de blåa sidorna, jag ska försöka döda några blåa. Det är skönt eftersom att det bara är one hit, så att... Wow! Kom här! Yellow wither is dying! Jag vet! Och jag håller på att dö! Shit! Fett nice! Det är inte nice på något sätt. Det var en massa killar som bara gick på den röda wither, så nu... Slå inte ner mig! Eller den, vad heter det? Nej, jag dö! aj! Nej, va? Den levde fortfarande! Lol. Jag är svana, den levde. Fast, what the fuck? Hur är det möjligt? Vet du, våra gröna, vadå? Eller va? Just det, vi är gröna, trodde vi var gula. Var det för att rageade sönder, eller? Ja! Vi var bra att den gula. Nej!
Your Wither is under attack. Ta den! Ja, men jag är på mission. Jag tog han vägen? Det var ju en röd där uppe nyss. Okej, nu... Jag tänker jobba heltid som defender. Gör det. Okej, okay, våran Wither är död. Det är bara en snubbe där. Vet ni var de är där, eller? Hallå, vår Wither är död. Där. Han fick den, och jag fick armor. Och chestplate som fan. Han var ju typ en hacker, den där snubben, alltså. Oh shit, nej! Ja, jag tog honom! Oh, han har diamond svärd. Åh, han dör, men kom igen. Vad gör du? Jag åkte ut. Skit. Och jävlar, inte mycket caps då. Det hörde jag dog. Ja, det gjorde jag typ också. Jag lever fortfarande. Jag dog också. Jag är kvar med min grabbarna. Ta sig ut härifrån på något sätt. Nej, man måste vara VIP-respektiv då. Ja, men. Förut kunde man respektera, tror jag. Nej, men bra spelat, hörni. Ja, jag är kvar med massor. Vi leder faktiskt. Så de röda är de leder, eller de leder typ. Med ett HP. Jaha, är de röda som leder? Jag försökte döda dem. Men det blir nog allt för min inspelning, så tack så mycket för att ni tar sin video. Hej då.